Hej, välkomna tillbaka! Vad ska vi prata om idag? Melodifestivalen! Yes! Ja, men det är faktiskt väldigt spännande ju. Mm. För hur, det kan vara kul. Bara berätta lite kort vad ni tänker er att det ska vara. Skitkul. Så kan vi det var kort. Jaha, jag trodde du menade att du dissade min idé. Ja. Jag bara, ja. Och sen när vi väl har gjort grejen, då kan vi så här jämföra typ, vad trodde jag? Mm. Hur blev det? Det kan ju bli husvärt. Det är också så att det du säger innan, det blir inte så. Nej! Vissa saker kan ju bli, alltså det kan ju bli så här, shit, det var inte alls som jag hade tänkt mig. Och vissa saker blir verkligen när man tänkt sig. Alltså det är så spännande det där, att bara se vad det är som blir som man har tänkt sig och vad som inte blir vad som man har tänkt sig. Det är alltså det jag förväntar mig utav Melodifestivalen. Mm. Det är faktiskt bara att vi ska ha, kan du börja dem? Det är kört nu. Det är kört nu. Jag har förväntningar på Melodifestivalen som ser ut så att alltså jag tror bara att vi kommer att ha väldigt kul. Och jag typ inte ens, jag vågar inte bygga upp en bild för att det känns så overkligt att vi ska vara med. Mm-hmm. Jag tror inte att jag kommer fatta att vi liksom har en sjukt bra låt, ett sjukt bra nummer. Alltså vi kommer få fram vårt budskap som vi alltid vill sprida. Mm. Och det känns så overkligt att vi ska få göra det i Mello och bara prr. Alltså det, jag tror att jag kommer fatta när vi kommer därifrån typ. Mm. Så att jag har inte ens några förväntningar utan jag bara, nej men det är faktiskt sant. Men du har ju ändå varit med en gång innan. Jag vet, men alltså jag tänker så här, det spelar egentligen ingen roll. Nej. För att det är inte så, eller jag vet väl kanske lite mer vad som kommer hända och hur det kommer se ut. Jag kanske kommer känna mig lite mer lugnare än vad jag gjorde första gången. För att då var det verkligen så här, du liksom har du gjort en grej en gång innan, då är du ändå lite trygg i det. Såklart. Typ som tempot, och nu ska ni dit, nu ska ni göra det och det och det. Uh. Och nu kanske jag mer kommer kunna veta, ja men nu kan jag bara njuta och ha kul. Nu kan jag ta det lugnt, ja men det löser sig. Medan då var jag med på helspänn hela tiden. Mm. Så jag tror att jag kommer kunna njuta mer. Denna gången. Ja. Det är skönt för oss också, för då kan du nog ge lite av det till oss. Ja, kanske. Ja. Men det tror jag. Nej, men jag tänker bara att Melodifestivalen har varit en så stor grej ända sedan man var liten. Och då blir det så himla konstigt att man själv ska stå där. Men jag tror det är därför man inte fattar det. Nej, men precis. Alltså du har ändå upplevt den här inte fattade grejen innan. Mm. På det här du har inte fattat det innan heller. Nej. Det är så många gånger jag inte fattat saker. Vi är ju i full gång och repar. Jag tror det finns klipp på det. Mm. Vi kanske kan lägga in det. Ja. Så hej då så länge. Nej, men vi har ju verkligen fått fram mycket i det här numret som man aldrig har fått se tidigare. Mm. Alltså vi kommer ha riktigt häftiga grejer på skärmarna där bak. We don't wanna tell you, men det kommer bli magiskt, eller hur? Vi har ju bytt färger. Vi kommer ju inte ha de här färgerna. Jag du skulle är ha grön. Jag är gul. Och du är jättemörksvart. Mm. Nej, jag skojar bara. Vi har exakt samma färger. Ja, men, nej, men det kommer faktiskt bli en rolig tid. Det är väldigt spännande att se vad ni kommer tycka. Ja. Mm. Om låten framförallt. Mm, mm. Vad tycker du? För det är ju en intressant titel. Jag kan tänka mig att många är nyfikna på den. Ja, men det har man ju hört redan att, alltså för det står ju redan nu att låten heter Habibi. Mm. Ja. Och det är väldigt många som bara, oh, varför heter den det? Mm. Och låten handlar ju faktiskt väldigt mycket om kärlek. Och Habibi är ju ett kärleksfyllt ord. Mm. Alltså jag skulle säga nästan gemenskap. Mm. Mer, alltså det är klart att det är kärlek också. Alltså men du menar ju låten då, för ordet det står ju för min älskling. Mm. Jag kan tänka att det är många nu som har läst på och vet att det gör det. Ja, och det vet ju vi också, vet vad ordet betyder. Men vi snackar liksom, ja, ordet betyder ju det. Men våran låt, alltså i helhet, står ju, alltså tycker jag, lite mer för just alltså gemenskap. Att alla ska vara med. Exakt.
Precis. Och det är ju kärlek. Ja, och det är det vi står för alltid annars. Och vi vill ju alltid liksom att det ska vara så. Och det är därför det känns så himla kul att få ha just den här låten. Exakt. I liksom Mello vill man ju passa på att göra någonting som också sticker ut lite. Mm. Och som är lite mer utöver det vanliga. Ja. Kanske, ursäkta mig. Ja, och just att det är någonting som, alltså jag tror inte att någon hade förväntat sig att vi skulle bara göra det här. Eller göra den här låten typ. Men ni kommer ju att få följa med på våra melloresa. Och en liten parentes. Glöm inte bort att vara schyssta mot varandra bara. Det är något jag har tänkt på. Ge någon en extra kram. Att vi har inte pratat om det på ett tag. Och jag tänker bara slänga in det lite rent spontant så här, att glöm inte bort och bete dig som du vill att andra beter dig mot dig. Mm. Eller? Mm. Vi har inte pratat om det på ganska länge. Nej, det var ett tag sedan. Och det är viktigt att komma ihåg att alltid försöka vara den bästa sig själv mot sig själv och mot alla andra. Ja. Nej, men för att återgå till det vi pratade om innan. Så hur roligt är det att ni ska få följa med på vår melloresa? Och med vår så menar jag vår. För den här resan gör vi tillsammans med er. Höst, sommar, vinter, alla årstider. Blanda, blanda, blanda. Nu ska Polly nana och sen så ses vi i nästa avsnitt.